självstyre måste jag säga. För att man måste vara så närvarande i situation, för det kan hända precis vad som helst, som den scenen vi såg här när vi spelar schack och sånt där. Man får liksom, man får hänga på bara. Mats i tärnan och jag hänger på. Det är liksom inte forskare så egentligen. I en dag så försvann du under en inspelning. Hej, jag åkte hem och skrek till en tycker.